Under den här lektionen kommer jag att berätta om våra sinnen och hur de fungerar. Och jag kommer att berätta först lite allmänt och sen kommer jag att gå in på hörsel och balans. Och under lektion 2 och 3 kommer jag fortsätta prata om lukt, smak, känsel och syn. Så alla våra sinnen påverkas ju och fungerar tack vare speciella celler som har sinnesreceptorer. Och sinnesreceptorer är egentligen speciella mottagare hos cellen som fungerar på någon form av retning eller stimuli som man också kallar det för. Så retningen aktiverar sinnescellen som i sin tur aktiverar de nervceller som står i direkt anslutning till sinnescellen. Så på det sättet går signalen vidare till hjärnan för registrering och tolkning av vad man har upplevt. Så man brukar skilja mellan fysikaliska retningar och kemiska retningar. De fysikaliska retningar, då gäller det känsel, hörsel i form av ljudvågor och syn i form av elektromagnetisk strålning som egentligen är ljus. Och kemiska retningar, då gäller det vår smak och lukt som reagerar på kemiska ämnen. Och man brukar också tala om olika typer av sinnesreceptorer. Så de sinnesreceptorer som finns för fysikaliska retningar är mekanoreceptorer, nociceptorer, fotoreceptorer och termoreceptorer. Så mekanoreceptorer, det är de som vi har i örat bland annat, som jag kommer att beskriva mer om idag. Och sinnesreceptorer för kemiska retningar kallar man helt enkelt för kemoreceptorer. Men vad händer egentligen vid en retning när en sinnescell aktiveras? Svaret ser förstås olika ut beroende på vilken typ av sinnescell som aktiveras. Men här visar jag exempel på aktivering av sinnescell för hörsel som vi har i innerörat. Så hörselsinnescellerna har speciella utskott som ser ut som hår. Och de kallas ibland för hårceller, lite förenklat. Men de här utskotten fungerar alltså som sinnesreceptorer och reagerar på ljudvågor. Så det som händer vid stimulering med ljudvågor är att utskotten böjs helt enkelt. Och de här böjningen av utskotten gör så att små, små kanaler i cellmembranet öppnas upp. Joner börjar flöda in i cellen, vilket i sin tur aktivera den här sinnescellen att avge signalsubstanser som står i nära kontakt med nervcell. Och på det sättet så kommer nervcellen att binda till sig signalsubstanserna och en nervimpuls kommer då att uppstå hos nervcellen. Och nervimpulserna skickas vidare till hjärnan, till hjärnans hörselcentrum där registrering och tolkning av ljudet sker. Och då kommer jag att säga någonting om olika typer av sinnesceller, men först lite grann om hur en sinnesreceptor kan vara utformad. För de är specialutformade för att reagera på någon typ av stimuli. Så till exempel kan det finnas jonkanaler med lock i cellmembranet där locket öppnas vid till exempel tryck eller vibration. Så det kan finnas till exempel utskott eller hår som reagerar på någon typ av stimuli, som hörselcellerna som jag visade innan. Så när håren böjs vid stimuleringen så sträcks cellmembranet ut så att locket till jonkanalen öppnas. Och det gör att joner kan strömma igenom. Och på det sättet kan en reaktion uppstå i sinnescellen. Och man brukar tala om två huvudtyper av sinnesceller. Primära sinnesceller och sekundära sinnesceller. De primära sinnescellerna, de är egentligen specialiserade nervceller med egna axon. Där stimuleringen ger upphov till aktionspotentialer. Som leder till att signalsubstanser avges. Och de här sinnesreceptorerna kan sitta på fria nervändar som reagerar på smärta eller köld eller värme. Eller så kan nervändsslutet vara
inkapslad i någon typ av känselkropp som vi har i huden till exempel, som reagerar på till exempel beröring och tryck. Och den andra typen av sinnesceller kallar man för sekundär. Och exempel på det är hörselsinnescell som jag beskrev förut. Men även sinnesceller för smak och syn är faktiskt sekundära. Så det här är speciella celler som inte har några egna axon utan kommer att avge signalsubstanser istället till anslutande nervcell. Där det uppstår nervimpulser så att signalerna kan skickas vidare till hjärnan. Och då kommer jag att visa här hur våran hörsel fungerar. Så ljudvågorna kommer först in genom hörselgången och vidare mot trumhinnan som börjar svänga i takt med ljudvågorna. Och i anslutet till trumhinnan så finns ett litet hörselben. Och det finns tre små hörselben i örat som förstärker de här ljudvågorna. Så när trumhinnan börjar svänga så börjar de tre hörselbenen i sin tur att svänga. Och överför på så sätt trumhinnans svängningar till innerörat som är den här delen. Och då kommer svängningarna att överföras till det så kallade ovala fönstret. Som är ett elastiskt membran i ingången till innerörat där snäckan finns. Och det är i snäckan som sinnescellerna för hörsel finns. Så svängningarna förs alltså vidare in i snäckan som innehåller en vätska. Och från snäckan så leds svängningarna ut igen genom det runda fönstret. Och på så sätt kommer vätskan inuti snäckan i svängning. Vilket i sin tur får sinnescellerna att börja röra sig upp och ner i takt med ljudvågorna. Så att sinnescellernas hår böjs. Så det är böjningen av sinnescellernas hår eller utskott som gör att signalämnen, signalsubstanser i det här fallet, avges från sinnescellerna till anslutande nervceller. Och då kommer nervimpulser att uppstå. Och då skickas nervimpulser vidare via hörselnerven. Och på det sätt så skickas alltså nervimpulserna till hörselcentrum för registrering och tolkning. Och då ska jag visa en liten kort fördjupning här för er som läser biologi 2. Så inne i snäckan, om man gör ett tvärsnitt på det här viset, så ser man att inne i snäckan så finns det tre stycken vätskefyllda gångar eller kanaler. Och i mittenkanalen så sitter sinnescellerna för hörsel. Och under sin väg genom snäckan så sätter svängningarna ett speciellt membran i rörelse som kallas för basilarmembranet som löper i mitten längs hela snäckan. Och den ser vi tydligt på uppförstorad bilden här. Här nere har vi alltså basilarmembranet som egentligen är golvet i den mellersta gången här. Och det är på detta golv som sinnescellerna för hörsel sitter. Och sinnescellernas hår här uppe är täckta av ett övre geléaktigt membran, det så kallade täckmembranet. Så när vätskan sätts i rörelse genom ljudvågor så börjar alltså basilarmembranet att röra på sig i takt med ljudvågorna. Vilket gör att sinnescellernas hår här uppe stöter emot täckmembranet. Och det är alltså denna rörelse av täckmembranet som får håren på sinnescellerna att böjas. Vilket i sin tur orsakar en sträckning av cellmembranet. Så att speciella kanaler, så kallade jonkanaler, öppnas. Och om ni vill veta mera i detalj så kan ni läsa i de här rutorna. Och då ska jag säga någonting också om hur ljud kan skiljas åt. Så olika grupper av sinnesceller finns egentligen i olika delar av snäckan. Så det här är en
upprättad snäcka. Så sinnescellerna som aktiveras av olika höjd på ljud, de finns helt enkelt i olika delar här, vilket gör att hjärnan kan tolka vilka toner som hörs. Så de här höga ljuden, då är sinnescellen närmast snäckans bas som aktiveras. Och ju längre in man kommer i snäckan, desto mer böjlig blir snäckan, det vill säga basilarmembranet som sinnescellerna är förankrade i, vilket gör att låga ljud når längre in. Så här, längst in, då är alltså sinnesceller närmast snäckans topp som aktiveras. Och då ska jag också säga något kort om örats tryckutjämnare, den så kallade örontrumpeten. Och örontrumpeten är egentligen en liten gång mellan örat och svalget. Så det är jätteviktigt att trycket är lika stort på båda sidor av trumhinnan, så att trumhinnans rörlighet kan bevaras, för annars så hör vi betydligt sämre. Så örontrumpeten fungerar alltså som en tryckutjämnare. Och den är normalt stängd, men den öppnas när vi sväljer och gäspar. Och på det sättet kan alltså tryckutjämning ske mellan örat och svalget. Och det här märker vi framförallt av när vi har fått så kallat lock för öronen. Och då ska jag slutligen säga någonting om våran balans. Och även balanssinnet finns ju i innerörat, men en bit ifrån snäckan. Och balanssinnet består egentligen av 5 stycken vätskefyllda kammare. 3 stycken ampuller och 2 stycken så kallade hinnsäckar. Så de här 3 stycken bågångarna, det är alltså där vi har ampullerna som man kan se som ett slags utbuktningar som står vinkelrätt mot varandra. Och på så sätt så kan alltså hjärnan registrera huvudets rotation, vridning i alla riktningar genom att balanssinnescellerna kan reagera. Så när vi vrider på huvudet så kommer alltså vätskan i bågångarna i rörelse och retar sinnescellerna. Och det i sin tur retar alltså nervcellerna så att hjärnan får information om huvudets läge. Och sinnescellernas utskott är ju också täckta av ett slags geléaktig massa. Så om man vrider på huvudet som ni ser på den här bilden, så börjar alltså vätskan och därmed den här geléaktiga massan att röra sig. Och det stimulerar sinnescellerna så att nervceller aktiveras här nere när de här håren böjs här uppe. Och de här 2 hinnsäckarna, de registrerar ju huvudets läge och lutning. Bland annat vid fritt fall när man åker hiss eller om man rör sig horisontellt. Framförallt acceleration och uppbromsning så kan man känna av det här väldigt tydligt. Och just den här geléaktiga massan innehåller även små kristaller som alltså reagerar på tyngdkraften. Så om man till exempel böjer huvudet framåt så påverkar tyngdkraften de här kalciumkristallerna så att de drar i gelén. Och därmed så dras också sinnescellernas hår ner. Och då kommer de att aktiveras och i sin tur skicka iväg signalsubstanser som aktiverar de här anslutande nervcellerna. Och på det sättet så skickas impulserna vidare via balansnerver till hjärnan. Så hjärnan samordnar alltså all information från balanssinnet med kroppens orientering i rummet kan man säga. Så när huvudet rör sig så vrids till exempel ögonmusklerna så att blicken kan blickas framåt.
Och då ska jag inte säga så mycket mer om det här. Jag kommer att fortsätta i nästa lektion att berätta om lukt- och smaksinne.